Jag tänkte att ni måste ha en tjej med här också. Tjej med här. Vilket stöd. Ni fick ju kritik av Bert sist för att ni inte hade någon tjej med. Ja, och det tog vi allvarligt. Ja, just det, för nu var alla tjejer. Ja. Vad är viktigt att tänka på när man dansar som tjej? Röra på höfterna. Vad sa du? Röra på höfterna. Just det, men jag har hört att du har ryggskott också, stämmer det? Ja. Ja, det var ingenting som syntes. Snart så känns det. Vi tar och lyssnar på vad juryn tycker. Ni har en fantastisk kroppskontroll och jag älskar er. Jag tycker ni är fantastiska som har vågat ta det här ett steg längre och faktiskt flörta lite med Bert där. Förra veckan så var ett annat band med, Ultimate B-Boys, som jag verkligen gillade jättemycket, som också var jättebra. De följer ju faktiskt, publiken röstade inte på dem. Jag hoppas verkligen att folk förstår hur bra ni är. För jag hoppas ni kommer med till finalen. Jag diggar det här. Ja, ja men det var ju ett roligt inslag självklart att ni flörtade med mig här och lyssnade på mig. Det är inte alla som gör. Men ja, nu när det är final så är det hårdare bedömningar. Så för mig så räcker det inte ända fram till en finalplats, det vill jag säga. Även om... tyst nu. Även om ni utförde det perfekt, det var inga problem överhuvudtaget. Men som sagt var det några andra som tärar också och det måste jag jämföra med. Så det håller inte riktigt för mig. Jag är lite förvånad att se mig själv på skärmen där jag säger att det här var sjukt bra. För det här är inte alls sjukt bra, ni är mycket, mycket bättre än så. Det börjar så coolt och smart. Och jag förstår att det var alldeles för smart för Bert. För det var inte så publikfriande i början, men det var väldigt bra. Och sen kommer det här slutet när den har självdistansen och allt det roliga. Jag säger som Charlotte, jag är övertygad om att tittarna till skillnad från Bert kommer förstå vilka genier ni är. Briljant! Ja, så tycker alltså juryn. Men det är ni där hemma som bestämmer om Complete ska få komma tillbaka till finalen. Ring 099 400 201 eller varför inte smsa Complete till 72 400. Tack! Complete!